Ja, hej allihopa och välkommen till den tredje avsnittet av Sirius-karriären. Idag ska vi kika lite på några spelare igen då, lite samma spelare. Jag ska faktiskt gå in här och lägga till en kille som heter Razak som är på lån från Göteborg. Som kan vara lite intressant att titta på. Det blir ju så att jag kanske inte köper spelarna det här fönstret, utan jag köper spelarna nästa fönster eller nästa sommarfönster nästa år. Vi får se hur jag gör. Jag ska också anställa mig en scout här för mina kära små ungdomar. Jag kan ta den här svensken här, Oskar Lindström. Ser bra ut. Och så ska vi då placera honom också på något ställe där han ska leta. Han ska ju självklart leta i Sverige. 9 månader. Vi letar efter vad som helst. Sätter vi upp den här. Dyrt som fan, men det kommer vara värt, för vi kommer få en massa spelare som kommer utvecklas väldigt bra. Scouterna har letat upp och fått sina reports på de här. Och vi kommer nog inte låna ut Kambusi, tror jag. Men vi ska också spela en match idag. Vi ska spela mot Lausanne. Så jag tror vi rullar in i den direkt, den matchen. Får vi se hur det går. Vi startar med den uppställningen vi hade första matchen, förutom att Jarl går ut och Eiswald spelar istället. Så ramlar vi in i matchen. Får vi se hur det går. Tror vi behöver alltså en vinst för att det här ska kunna gå vägen. Annars kommer det bli väldigt svårt, tror jag. Tror att vi behöver en poäng, räcker nog inte. Vi behöver nog 3 poäng. Hitta. De är från Schweiz, Lausanne. Och vi spelar på San Siro igen. Det gick ju väldigt bra på San Siro förra gången. Då kör vi igång. Ogbo startar. Skulle gärna vilja ha ett mål tidigt här i matchen. Lägger vi in den i mitten till Busch Thor. Oj, här glidtacklar vi. Ut på kant. Så in i mitten till Busch. Så kan han bara smeka in den kanske. Nej. Ja, bra räddning av målvakten. 3 minuter in. Kallar vi på spelare direkt här. Kom sig. Bra, snyggt Alexander. Så tar vi ut här. Jag tycker om att spela. Ja. Jag skulle precis säga att jag tycker om att spela sådär, för att bara lägga in den så känns lite. Visst, man kan gärna få in bollen, men det är också att man inte samma precision som det kan vara om man får passa bollen på marken. Får vi se. Täck upp. Mycket bra. Upp, fram. Kämpa. Tryck på. Oj. Nej. Ja, bra täckt. Ska spela sig ur sådana här situationer kan det bli väldigt svårt. Och vi ser om vi täcker här. Och så upp på tavlan. Perfekt. Bollen vidare ut till Christer. In i mitten till Niklas. Vidare dit. Ut på kant. Och så vidare fram. Och så vidare in och lägger upp den. Nej. Du ska lägga den bort. Han lägger ju första för fan. Nu provar vi ett inlägg då. Den hörna här. Får vi se hur det går. Ja, det gick ju sådär. In dit. Och så dundrar upp honom. Jarro! Moses Ogbo. Alltså det är bara att. Han är ju så bra. Det är ju bara liksom att ge honom bollen och skjuta liksom. Han vänder ju. Man ser det här, om man passar honom bollen så kan man bara. Man kan ju vända med honom. Han vänder ju bara och håller bort och skjuter. Han är så bra. 3 baljer så här långt. 3 baljer på. Ja, men 2 spelade matcher när han startade. Han startade ju inte där. Förra matchen mot Brescia. Eller vad det var vi spelade mot. Mycket bra jobbat. Fortfarande lite sån här små lagghack.
tror det blir så när man spelar in. Tar för mycket på CPU:n som det heter. Och så vidare in i mitten här. Och så vidare byter vi kant. Och så lägger vi mitten. Och så vidare till Ogbu. Som kan hålla bort spelaren. Nej. Det är ändå vårt inkast. Jag kan ju passa på att göra lite reklam för Ostpodden. Nere i lilla fältet nedanför här så kan man ju... Oh! Oj! Vilken jädra balja alltså. Ja, bra löpt. De är så jävla bra på att löpa. Det är Gustafsson. Arvidsson till och med. Det är så här att mina liksom höger- och vänsterbackar springer upp så bra. Bra formation det här. Nej, men Ostpodden självklart. Där vi pratar om mer än bara ost kan man ju säga. 5 avsnitt finns ute på mixcloud.com. Heter hemsidan. Inne och lyssna, det finns en länk i, som sagt, i det här fältet nedanför. Bra rensat. Så slipper man kanske lyssna på de andra poddarna. När Alex och Sigge och... Oj. Mm. Så när man börjar prata om annat, du vet, som inte har med spel att göra, då släpper man in mot Lasane. Oj, vilket fint skägg han hade. Snyggt. Margiot. Kanske någon att kika på. Säkert pissdyr. Han vill inte gå till Sverige här. Det är för kallt. Och för lite pasta. Nej, han var schweizare. Ja, jag vet inte vad man käkar i. Men man kanske är lite sådär. Man käkar pasta i... Man äter ju pasta överallt i världen, kan man säga. Oj, nu går vi för hårt in sådär igen. Skönt att vi har gjort 2 mål hittills då. Vi pratar som sagt om mer än bara ost i Ostpodden. Så jag, ett bra förslag är ju här att prova. Gå in och lyssna. Kanske råkar bli ens nya favoritpodd när man annars har bara fått vara tvungen då att lyssna på de här större poddarna som man kanske tycker är sisådär bra. Men eftersom att de är kända så är det svårt att hitta andra poddar. Finns det andra forum? Oj. Nu passar vi ut. Och så fortsätter vi framåt till vecka. Och så bryter vi. Nej, det gjorde vi inte. Vi bröt inte tillräckligt mycket. Det var lite för snävt. Oj, jag glittackar lite bakifrån. Hoppsan, förlåt. Inte rött kort, tack. Inte rött kort. Om det är rött kort så blir jag lite trött. Gult. Ja, okej. Okay. Visst. Gustafsson, det var fult. Och du har fått din bestraffning. Kanske vi får byta ut honom mot Haglund sen då. Det tar vi senare. Oj. Täck upp. Fortsätt täck. Bra. Så vänder vi och så vidare. Bra till Gustafsson. Lägger vi långbollen till Alexander Nilsson. Den hinner du. Perfekt. Så lägger vi in bollen bara sådär snyggt till Ogbu. Kämpa hem. Bra. Vecchia kan kliva på. Bra att vi stressar dem lite sådär. Kom igen Arvidsson. Täck upp. Oj, jag täckte inte tillräckligt. Vidare. En till. Tillbaks dit. Gör löpningen. Kom igen Ogbu, stark. Ingen i mitten som kan göra den löpningen. Nej. Inte riktigt med sig bollen. Ogbu är stark dock. Som vanligt. Bra. Ut till Arvidsson. Du kan lägga in den och så vidare till Ogbu. Nej. Fel sida. Och där har 45 minuter gått. Ändå bra så här långt tycker jag. Tycker vi är starka. Jag tycker att vi anfaller på ett betydligt annorlunda sätt än vad man annars ser Sirius göra. Här också. Det är synd att inte El Capitan kan få göra mål. Vi fortsätter. Vi byter ut Gustafsson lite senare. Och det är tråkigt om han fick rött. Men jag tror inte han kommer
spela så fult faktiskt. Det är nog lugnt. Ongo kan kliva på lite. Väcka ut. Arvidsson följer med. Häng med, häng med, häng med, häng med Arvidsson. Kom igen, kom igen. Täck upp, mycket bra stött. Och så drar vi. Nej, och så för sent. Skulle tryckt lite tidigare, fan också. Det blir också sådär tyst, man vill ju gärna liksom prata lite om vad som händer. Nu provar vi igen, och så lägger vi över den till andra sidan sådär snyggt. Perfekt upp till vecka. Så tar vi in den. Ja, där var ju ingen då. Burstor stod ju lite bredvid där. Det kan vara svårt att se ibland. Lite tokigt, sådär. Bra hemjobb, Eisvold. Snyggt. In i mitten till Burstor. Nu står ni på samma plats. Vidare till Gustavsson. Som visar sig ju vara väldigt rapp. Han får jädra fart när han springer iväg. Bra hemjobb. Och så lägger vi långbollen där. Vidare till Alexander. Kämpa Alex, kämpa. Bra. Bra stress där, snyggt. Ogbo är lite för långt ner. Jag skulle vilja ha honom lite längre upp. Det kan vi lösa sen. På träningen. Måste vi kämpa hem. Som vanligt Burstor kämpa som en jävla oxe. Gustavsson är nere bra också. Kämpa, kämpa, kämpa. Bra. Vidare ut på kant. Vidare till Obbo. Stark som vanligt. Kan inte riktigt få med sig bollen där. Nej. Går för långt in. Varför ställer du bakom där, va? Det är jättedumt. Oj, där hugger vi lite för mycket. Nu får vi kämpa allihopa. Bra, Persson. Stå, Arvidsson. Stå, stå, stå. Inte hugga. Oj, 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 oj. Lägger vi över den till andra sidan. Nicken. Nej. Nicken. Helt fel ställe om. Tryck på. Tryck på, Larsson. Häng på, häng på, häng på. Oj, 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 oj. De där lobbskotten man pratar om lite. Nu är det Gustavsson ut. In och så Persson får gå ut för Jarl. Och Alexander Nilsson ut för... Vem är snabbast av er? Ja, Sam Lundholm in. Bra. Får vi se. Tre byten samtidigt. Precis som proffsen gör. Ja, Alexander gör också ett byte här. De är bara ett byte. Jag är tre. Det är många såna här turneringar innan säsongen börjar. Oj, det var intressant. Nej, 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 vad fan. Vad fan håller ni på med? Du skulle ju passa bara snett. Åh, din jävla idiot. Vem var det som gjorde det där? Vem är det som ska få höra ett och annat i omklädningsrummet? Hellskotta. Åh. Fy fan. Det håller ju inte. Nu måste vi trycka på här. 70:e minuten var ju mycket tid på oss. Fortsätt nu. Tryck på. Så in i mitten. Bra. Nej, inte tappa. Hallå. Det var ju väldigt lite boll, eller? Och så hänger vi på hem. Häng på hem. Men precis där inte vill jag. Vill ju sitta i, så att säga, i förarsätet. Hörna. Här kan vi kontra. Oj, vad farligt. Vig som en apa, Wixnan, tar emot det där. Snyggt. Vidare? Nej, för hårt. Karl Larsson, stressa inte nu liksom. Va? Och så vidare. Och så in i mitten. Vidare till Ogbo som kan dra försvararen. Nej, det gjorde han inte.
Oj, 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 oj. Nu måste vi kämpa hem. Kämpa, kämpa, kämpa. För fan, rätt sida boll. Hem allihopa. Tryck på honom. Tryck på honom. Stör honom. Ta jobbet. Nej, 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 nej. Hur ska det här sluta? Nu slarvar vi. Nu slarvar vi. Otroligt vad vi slarvar. Tror att den där Bojnov, han kom ju in. Han har verkligen förändrat matchen. Kom igen. Och så löppass. Nej, inte. Varför skulle du passa till honom för? Herregud. Tryck på nu. Tryck på. Kom igen. Kämpa på nu, Sirius. Det är bra täckt. Nej, nu är det inte bra nu alltså. Inte bra. Så vidare fram där. Vidare dit. Ut på kant. Nu har jag ju satt... Ja, hallå. Ja, men... Domaren... Va? Ja. Nu är det bara ruscha här. Nej. Oj, vad dåligt. Oj, så dåligt. Jag tappade 2-0-ledningen. Nu tror jag inte jag gick vidare bara för det. Jag har bara 4 poäng. Vi får se. Jag kan ha tur. Jo! Jag gick banne mig vidare till semifinal. Det är otroligt. Hur lyckades jag göra det? De måste ju ha ett värdelöst resultat de andra. Herregud. Kan jag få se på det här? Hur har det här spelat ut sig? Kan jag... Jag kan inte se min grupp. Nej, jag kan inte se min grupp här. Ja, det är otroligt. Lausanne, det var kanske Lausanne då som gick upp och så vann jag. Ja, jag vet inte alls vad som hände. Men jag är i alla fall vidare till... I alla fall vidare till... oj, oj. Lån. Oscar Kinn. Får jag titta lite vidare på? Och här har jag fått 400 000 euro för att jag gick vidare också. Det var ju trevligt. Kul att vara i semifinal. Den matchen spelar vi nästa avsnitt. Roligt att ni tittade. Gå också in som sagt på Ostpodden och lyssna på den. Så hörs vi nästa gång. Hej!